Men Molly, det är inte kul att titta på filmen din när du bara håller på med telefonen. Men alltså, ska du säga? Jag har inte rört min telefon. Men tysta då. Men Molly. Men varför bryr du dig så mycket? Alltså, är det här Justins nya tjej? Alltså, det är ändå otippat par. Man ser ju typ inte att någon av dem är lesbisk. Mm, vad fan, det låter precis som Adam. Nej, men jag menar bara... Är det någon som ska ha mer läsk, eller? Nej. Ja, men Molly, vad fan. Du vet ju att Nadia har varit tillsammans med en tjej. Men det var ju skitlänge sedan, så måste jag släppa det nu. Så jag vet inte, men det verkar ju vara känsligt. Får jag se? Mm. Alltså, vilket jävla gäng. Mm. Okej, jag fick bara ett streck som var. Du tog ju pennan. Jag kan skriva just det. En bra början. Och så kan jag... Vad ska jag skriva? Vad säger du? Men de fick inte göra något ansikte. Men du har pennan hela tiden. Jag är mycket bättre på att rita än du. Nej. Vad skämt. En solnedgång. Kolla. Mm. Ska du ha? Hon tar det. Skärp dig. Fantasi. Kolla. Noll fantasi. Helt täckt lite fläck. Eller, jag tycker vi är jättebra. Tack. Tack. Jag tycker om det.